Vi ska fånga upp barnen, ge dem tidiga insatser, allt för deras bästa. Av välutbildade människor. Vi ska rädda dem ifrån fördärvet. Orten, arbetslösheten, kriminaliteten, drogerna och skäggen. Vi ska ge dem möjligheter. Vi ska ge dem en annan framtid. Ett annat liv. Utan kiv. Vi ska sätta in det bästa vi har. 10 000 socionomer. Drypande av den senaste vetenskapen med den allra högsta evidensen. Till detta den mest välutbildade insatsstyrka världen någonsin skådat. Utrustad med det skarpaste verktyg, arsenaler, chockgranater, bräckor och tårgas av bästa sort. Som luktar så underbart gott, en gryning i norr. Tillsammans ska vi krossa misären. Slå in dörrar och släpa ut dem ur deras förortshålor. Och rädda dem ifrån sig själva. Vi ska ge dem 1000 diagnoser och en berättelse om deras liv. Vi ska fylla deras munnar med omåttlig kärlek, konserta, subutex och allt annat gott vi kan hitta på. Om det fortfarande andas så ska vi ge dem så mycket. Jag stryk att det aldrig glömmer det. Och om det glömmer det så ska vi göra det uppfångade till fångar. Vi ska bygga säkerhetsavdelningar, murar och fler celler. Det största, det högsta och det bästa. Ingen ska kunna komma undan. Ingen ska kunna fly. Allt detta lovar vi. Allt detta lovar vi. I kärlekens namn.